6 8 som byggjer upp. A long centre from Ether. Patrick Fish, like for that. Benjamin Fish or the lamp on there. So we're both spelled at Sumerokva, locked up on the mean here da. Otmar Ferry we had none. From the Patrick, men Jens Johansson the circle luften here. Carl Lötjön fram till Peter Knudsen. Peter Knudsen sätter fyra mitt för Erik Vadjansson. Läcker han ut och bor till Antona Fredsberg. Kan du få kväll sig i lapp? Till Vettos Olsen. Läcker han att du och så skjuter man av allt. Och då är målet! Aj, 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 en perla av Peter Knudsen! Han ser så som man är löjmavar ut i hjärnan. Ett sera, sera gott uppspel av NSOI. Det var ett gott spel av Peter Knudsen, fann plås mitt för det, lägger han ut till Otmar Fredsberg och här kom... Det var innan skruva till Johanne Vänsterbenter. Det var väl skottet, långt attrum. Paul Janus hever han in i ärget livet, kippar han upp på loftattrattor mot ett av stånk. Här fyr Önsson fäder bolten om, ännu så gärna vinna Anna Bolton, åtny för det bräck, ännu gott inlägg! Åh, så fäller han kopp, och han brukar för det straffet! Eiler brukta fyrir straffet parche, Jan Ellengård verið Hildon og Tua Ronkotl. Straffet nok ønske at Ivasui, men B36-arnar sjálfandi ónøgdur við at det skulle blúa dømt. Det verður Klemont som skal røyna sig og motor Roa M. Hense. Skal han gjera som han kan hefur gjort fyrir, Klemont Andrason Olsen. Tedjeran! Og i samme hjørne som det første skottet ble skottet. Han øker til 2-0 til NSOI. Rappet nå i 35 minutter. 5 minutter mitt om halene. Altså han har en hotnadbærskomponasjon som ikke ble klirret noe godt. Da det ble sendt inn i feltet etter å ta. Da ble brottbært gjort. Så 4-6-0 nå kan han til 4 straffe. Nå er det 4-6-0 som 4 straffe. Hatt altså øyelige løye ut, helt at han datt øyelige tidtrast, men tenk han så at gjør akkurat det samme, da har han jo dømt straffe til B6-rød. For å vinne duellene, det er faktisk ikke man har løtt i. Så gjør han ikke klarer han, her brukes det Eiler, her renner til Bolton, og han knaller han om alle, 2-1 i stua nå. Vei ett är stuvan. Tack att du om mig jag tog. Får jag städa för dig ju. Vi är normalt ute på andra mat på 6-1. Vi har en renduell. Peter Knudsen om att bli fröjer men renner väck från Malmö. Hever han en. Släpper man backlinne. Och så lätt. Prickar den fyrre. Men här är Malmö när du bjärgar. Här är Malmö när du bjärgar. Långsvänding fram. Vi blekar fram till Christian Morrison. Morrison friggar någon värjna till Philip Lund. Philip Lund är den väl vid Jan Ellenkort. Blätten friggar. Atlant Patrick som skålar! Patrick Johannesson efter en framhjulshänting. Frisk från Christian Morrison. Fram till Philip Lund. Flatten friggar första vinnare. Och Patrick knallar den första vinnare. Till 2-2. Och det här var nu spelt på i kväll. 2-3. 1-3. 2-3 minuter. Han lättar han lättligen ner passar en hand för det utav vält i det ännu så gärna få vädra någon med 6-0 vinnat då och så sätter han fyra men ta sista Bruxley är Bruxla det skulle ända i 2-2. Ja, så jag ser vi går där lite till gott där där men vi förra 2-0 eller låt det dusna och tar man till betraktning så vet det snackar ut här men hur vi så spelar snackar ju annorlunda. Halde tjocka rättaler och tar bättre än vi största passar just nu. Att ha blivit väldigt lakon till faktiskt otroligt, men vi klarar sig alla det. Så ett steg till er, okej. Ett steg här i det och ett steg ur två månader med första just nu, två tillsammans. Är det nöktan det efter triumfer? Nej, det är inte något inte början till lakon, det är det inte. Hade gärna velat ha haft flera steg, det har vi inte. Så vi måste bara tacka det som vi har och så arbetar vi härifrån. Vi kommer bara göra det bättre. Det är för att köpa målsättning för det här, Lonke? Nej, det är allt att tulla till det. Vi får arbeta knallar för att göra det. Och det här gör det bättre så skulle Stina väl komma. Vi har alltid att gå och börja lite. Och skapa något mer än vad det här gör.
tar fejler på kontra med han och Christer Kalter Kunsjö framför mål. Tycker Hege nog snacka på bollen om och i förra halvlek inte helt men lugga till helt ända och hålla igen om var det alltså tar som var det framför två mål. Hur spelade det? Ja, testa men och är det aldrig går bättre han första halvan tog man. Ta stöger ett lån och så få att där att bulla straffa men det. Och ja, så skottade jag till 2-0 tror jag mot Trattan och nog var så jag nu och komma gott ut 2-0 like och styra ett lån härifrån.